Profeten sallallahu alaihi wasallam i hadithen som ni känner till ritade en dag ett rakt streck i marken. Han ritade ett rakt streck i marken och han la sin hand på det och sa att det här är Allahs raka väg. Och sen drog han streck som gick från den raka vägen till höger och till vänster, bort ifrån den raka vägen. Och han sa, det här är de andra vägarna. Vi läste ju i versen nyss att Allah säger, وَأَنَّ هَذَا سِرَاتِ مُسْتَقِيمَ فَتَّبِعُوهُ. Det här är min väg, en rak väg, följ den. وَلَا تَتَّبِعُوا السُّبُلُ. Och följ inte de andra vägarna. Så profeten sallallahu alaihi wasallam ritade ett rakt streck. Och han drog streck ut ifrån det raka strecket till höger och vänster. Och han sa, det här är de andra vägarna som leder bort ifrån Allahs väg. Och i slutet av varje väg sitter en djävul och kallar till den. Så vi måste veta, vilket vi pratade om i de tidigare lektionerna också, att färden mot paradiset omges av prövningar och svårigheter. Och Allah Azza wa Jalla har lovat att pröva oss. Minns ni det här, ni som har varit här? Och vi pratade också om att vi har en fiende som är shaitan. Men vi pratade också om att vi måste tygla vårt ego, våra begär och våra lustar, som också drar oss bort ifrån den raka vägen.